du Olga? Ja. Det var ju roligt att höra. Du, det är en sak som jag länge har tänkt fråga dig om. Vadå? Hur mår du? Jo, tack. Inget att tacka mig för. Du, skulle inte du och jag... Nej. Det är väl inte till att tänka på. Nej. Nej, jag tänkte med det. Du, jag försöker tänka något annat för dig. Ja, till exempel... Nej. Jag ska kunna själv, förstår du. Det ska gå. Vet du vad det blev? Nej. Cykelpedal. Har du tänkt cykelpedal någon gång? Nej. Det ser du. Det är inte så lätt ute. Man blir svettig.